Ja, tjena allihopa, detta är Uli Games här med min... Åh, så ringer telefonen. Ja, men nej, klicka, det är Jakob, klicka. Ja, jag vet, den jävla dickface. Du ska inte prata med honom, du ska göra video nu. Ja, jag gör video nu. Det är bra. Ja, detta är då min vän Sam jag spelar med. Tjena. Och vi ska chilla. Jag vet. Så, nu kör vi en Bugatti här. Ja. Nu ska köra tidig. Kan jag få din Bugatti? Jo, jag ska få en Bugatti av er. Av Jacke, för det var Jacke som sa det. Nej, ni. Ni sa att jag ska få en av Jacke er. Sa det samme! Ja, men han sa av oss, sa Jakob, att jag ska få en av er. Ja, men han snackar jävla mycket skit, den killen. Nu drar vi, nu ska snackar, vi köra han race. Snackar som, du vet, han andra i vår klass. Ja, är det han jag tänker på, eller? Ja, ja Ullo och vi. Ja, fast han andra då. Ja, han säger så. Ja, visst. Ja. Ja, men ska jag säga, jag är frisör. Vem? Jag. Vad sa du nu? Oh shit, polisen. Det är ju chill. Men hallå, du kan spela lite mer än 10 mil. Ja. Bra, samme. Okej, var är du? Jag är, kör på, heter det, järnvägsrälten. Ja, men det är chill. Men då ska vi dra short race. Jag är i niggerhood. Ja, men jag okej, men dra till racerbanan. Dra till racerbanan. Ja, men var ligger den? Ja, det vet du väl. Just. Hallå, lyssna då. Ja. Du vet var den ligger väl? Ja. Jävla tårar. Du får ta Bugatti när vi ska racea. Ska jag ta en annan då? Ja. Okej, okay, men då får jag dra till mitt garage. Det är fett fel gång du kör Bugatti. Ja, jag ska ta en annan bil. Okej. Ja då! Nu ska jag chilla på customs. Det tror jag säkert. Och om ni vill se fler sådana här videos så får ni jättegärna kommentera det. Det är bara det att jag är så jäkla sur på Jacky nu. Han, jag, Jacky och Samme kommer förhoppningsvis göra sådana här videos tillsammans, men just nu är jag lite sur på Jacky. Eftersom Jacke, i och med att mitt account, jag är inloggad på hans PS3 också, så det stod att jag var tvungen att logga ut från de andra på andra ställen jag var inloggad på mitt PSN-account. Och så är tydligen kanske Jacke inne till och med på det, och han har gäster som man vet aldrig vad som händer. Och den killen har gäster hela Ja, men det är trevligt om man med gäster ibland. Ja, men om han inte är borta så har han gäster själv. Jag är så jävla förbannad på sånt. Ja, jag är fast när jag är inte. Den mannen är fan aldrig ledig. Det tycker du inte säga, för att han sitter ju hemma och spelar och ofta. Ja, men hur ofta är det han hos gäster? Han berättar för mig och Max att vi räknade ut att han var på kalas 12 mer än 12 gånger om året. Ja, men det är väl många. Är man på kalas 12 gånger om året? Jag är max, alltså max på 3. Vadå max på 3? Ja, men max har ingen släkt för 5 öre. Ja, men jag är max på 3. Menar jag, alltså jag är max på 3 kalas om året. Ja, bara 3 kalas om året? Nej. Ja, max. Nej, inte 3 kalas. Jag är, vänta. Alltså... Räknas kalas hos sig själv. Nej, det kan man inte säga. Det, jo, det, då är man på kalas. Eller jo, det kan man ju, för det är ju fortfarande på kalas. Då har jag ju 4 kalas bara i min familj. Ja, men såna kommer ju automatiskt. Du... Ja, men det... Alltså, man... ja, men ändå, om man är på kalas, då, alltså typ så man är borta då. Borta, då är typ alla min kusiner, mormor, farmor, morfar. Ja, men... Han... Jag är på rätt många kalas, du måste jag säga. Kolla här, jag var till och med inte på min farfars kalas. Det är fett taskigt att du inte är på jag din farfars kalas. Jag spelar cup den dagen istället. Så... Fotboll. Ja, men okej, fotboll. Ja, jag håller med. Om du sitter och jag tänkte om du satt hemma. Istället för att gå och fira din far. Nej, nej, fy fan. Men du vet, då när vi hade FIFA-kväll, jag, Jacke och du, hemma hos mig.
Då skulle jag också på kalas, men då var jag hemma med och spelade FIFA istället. Då skulle du på släktträff, men du spelar med oss istället. Ja, men då är det väl chill. Ja, men du skulle på typ släktträff. Vad är sånt man en gång på 10 år kanske, i vissa sömn? Ja, det är sant. Men det är fan att ofta man träffar hela släkten. Nej, och så alla var där typ förutom jag. Istället. Alla var där förutom jag. Tänk du min mamma och hon skulle säga, ja, han är hemma och spelar FIFA med sina gumpor. Ja, men var är Ulle då? Är han sjuk när han spelar FIFA? Ja, chill. Jag punkar. Ja, kom till racingbanan nu. Jag punkar på 2 hjul. Ja, ta en ny bil då. Ja, men jag har polisen efter mig igen. Ska jag hjälpa dig då? Ja. Ska jag hjälpa dig? Ja. Mm. Kan du köra rakt för 5 jävla öron? Jag är jättenära dig. Vad var det? Är Otto hemma? Ja, det är klart han är. Men du sa att du var själv hemma för typ 3 minuter sen. Va? Ja, men han kom ju inte för så länge sen. Vad har han varit? Kött kebabpizza igen? Nej. Han äter inte pizza. Han har rulle. Ja, och kebab har aldrig kommit. Det är gott i. Är det du? Är min bil fin? Is it you? Kom. Ja, men har du snuten efter dig nu? Ja, de jagar mig. De letar efter mig. Ja, ställ dig. Ja, ska jag köra med den där vän tycker du? Ja. Ja. Okej, vi kör bara 3. Inget skott. Alltså, vi får inte skjuta bara ingenting. Okej, vänta. Du får ju stå bredvid mig. Eller så. Mm. Låt mig få komma bredvid dig. Jag har en bil. Jag saknar ett bakdäck. Jag är på väg. Ja, men du klagar på att du har en dålig bil. Du sa själv, ska vi köra race, ska jag köra med denna. Wow, shit, vad fan gör du? Yes! Nu börjar vi igen! Du är fan retard. Nej, jag frikill på dig. Va? Alltså, kolla, din bil eller lampan är på fel sida. Vänta lite nu. Lampan är i luften. Är du min bil? Nej, inte längre. Du sköt mig, ditt ass. Nej, gjorde jag. Jag trodde fan jag slog dig från typ 50 meter. Ja, men det är nice. Men jag måste ha en bil. Ja, men det fixar vi. Jag hämtar en ting. Ja, du dödar inte mig. Nej, jag ska försöka. Jag kan finisha dig nu. Ja. Ja, kom. Hur länge har vi rekordat? Vi har räckat så mycket som... Det står det inte. Jag kör. Klara, färdig, gå. Vänta. Klara, färdig, gå. Nej, det får du fan ta om. Det får vi ta om. Jag vinner. Jag är king. Du har inte en chans. Ja, det var det. Nu får du som en bäddar får mig ligga. Och det är dimmigt som fan har. Va? Mm. Det är dimmigt som 5 jävla öre. Att jag kan inte ens köpa. Det är värdigt. Vad fan är du? Tengo una camisa negra de vera del mundo. Tengo la camisa negra, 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 negra. Wow, 360. Så jag är king. Kom. Du skjuter inte mig. Du sköt mig! Nej, gjorde jag! Frikill! Aldrig! Du Ulle, körde på mig! Frikill! Du körde på mig! Nej, gjorde jag. Kommer du mot mig döda jag dig? Okej, okay, ska jag hitta en bil till dig? Ja. Okej. Okay. Det blir jävligt svårt att hitta en bil om du dödar mig helt. Alltså, har jag frikill på dig? Nej. Ja.
Vad fan är du? Jag tänkte ta det samma fråga till dig. Vad fan är det? Kiwi. Nej, lägg av! Var det du? Jag trodde fan inte det var du. Nej, det var en gus. Det var det. Mm-hmm. Eller vi har Skype i snart en halvtimme. Men vi har 25 minuter är fan snart en halvtimme. Ja, men jag skojar för jag har spelat in bara 10 min. Jag hoppas att du skojar, annars 10 min exakt. Alltså samma du gör King. Du! Wow! Ja, nu kör vi, kom. Nej, vi flyger. Ja, vi gör detsamma, vi flyger. Ja, vad ska vi? Någon chili igen. Vi drar ett flyg... Fan vad kings vi är, sätt dig i min. Ja, men du får inte döda mig då. Nej, jag svär på Walla. In i bilen. Ja, kommer mannen. Ja, men det är chi. Man har märkt att jag och Ulle är kings, vi är klädda på samma sätt. Vad har Ulla full av försyr om vad jag har? Nej. Jag har Macromorphs. Vänta, nu ska vi se här. Macromorphs. Ser jag inte. Ja. Vem är du? Jag. Ja, vem är du? Jag heter Samuel. Mm. Jag gillar att spela fotboll. Mm. Och du gillar att chilla med mig. Ja, ibland. Har du inte jobbig som fan? Men jag är inte jobbig när vi är, utan jag bara jobbar över Skype. Jobbar hela tiden. Fan vad taskigt! Minst när vi spelar poker i skolan. Berätta om det. Fibla med mina... Jag sitter och ska räkna mina marker. Så håller Ulle på med så... pilla. Sen ber jag men honom, jag ville bara hjälpa till. Lägga av. Sen säger han, jag ska bara fixa. Och så håller han på med. Sen säger jag, Ulle får fan sluta. Och så håller han på och ger honom en käftsmäll. Och den käft, jag har aldrig tagit emot en sån hård käftsmäll någon gång i mitt liv. Nej, det var för jag är king. Han, seriöst, han slog så in i helvetes hårt. Ja, men ibland så förtjänar folk. Och det var... Du speciellt förtjänar käftsmäll. Vad fan, vad får vi polisen efter oss? För att jag har skjutit massa. Du är fan retard. Ja, som din mormor. Ja. Retard. Jacka, du är retard. Jacka, det tar mer än 2 minuter. Ulle fick sin mormor och säga att jag kan vara retard. Det spelar ingen roll om snuten tar oss nu för... Oh shit. Det spelar väl roll? Nej, för vi kommer ändå få polisen efter snack. Skjut mot dem, skjut punka på dem. Nej, jag sköt dem med huvud. Nej, skjut punka! Det är fett överskattat. Ja, jag fixar punka på en, så de vände sig. Jag vill inte berätta om något roligt. Alltså säga något kul. Men vad är roligt då? Wow shit! Ronaldo. Ja men han är komiker. Ja. Vad tyckte ni om Ronaldo? Jag tyckte han skulle ha rött. Hej. Tyckte han skulle ha rött eller? Ronaldo skulle ha haft rött. Är du seriös? Jag svär. Varför skulle jag inte? Och du är Ronaldo fanboy. Ja, bara för jag är det. Jag håller väl för fan mer på mitt fosterland än vi håller på Portugal. Fjärdarsland. Nu kör vi, Sami. Men. Hello! Vänta! Nej. Kan man se inte ett skit? Fixa ett flygplan. Det kan du hoppa upp och slå upp dina pfas med skönkalvar på. Jag ser ingen flygplan. Men det ska finnas. Det ska. Jag skjuter ner helikoptern. Nej, skjut inte på dem. De ser inte oss. Vi förlorar dem. Samme! Jag skjuter på helikoptern. Skjut inte! Vad gör du? Vi har vårt flygplan här. Oh, coolt. Får jag komma hem? Får jag plats? Så jävla dum huvud. Får jag plats? Ja, men jag vill. Han är på helt fel håll nu. Varför?
Jag kör iväg. Nej, du kör inte iväg utan mig. Ja, men hoppa in då för fan. Han är ju retard. Kör nu. Holy fuck, de kommer döda oss. Vad fan är detta på plan? Vellum. Detta är nog det sämsta flygplanet av dem alla på GTA. Oh! Holy shit. Jag kan inte lyfta, det är så jävla segt detta. Vi tar det där planet istället. Jag kan inte skjuta. Ah, vad dåligt. Jag och Luke, kör in helikoptern. Kör in helikoptern! Jag försöker! Du ser på att köra flygplan. Ja, men det går ju för fan inte resa, fanskapet. Ja! Ja, du fixar det. Jag vill! Man kör in. Samme? Ja? Säg. Jag hoppar nu. Nej, vi kör hög upp. Så hoppar vi samtidigt. Ja. Yep. Säg först. Nej. Alltså detta är ett ostadigt plan. Jag hoppar ner på polishelikoptern. Nej, du väntar på mig. Jag hoppar nu. Alltså detta... Vänta, vi ska räkna... Jag har hoppat. Fuck my asshole! Ja då! Det kommer landa mitt på... Nej, vattnet! Shit, vänta, det är vattnet. Klarar du dig? Nej. Och hur länge har vi spelat in nu? Det är jag... Va? Hur länge har vi spelat in? 16 min. Ja, det drar vi nu. Nej, titta här! Kolla, kolla! Titta! Kolla upp! Ser du mig? Ja, nej. Ha, men du hade ju fallskärmfusk. Men det har du med, för varje gång man är ett flygplan så har man fallskärm. Oh shit. Roligt. Okej, vi kan spela in i 4 minuter till, okej? Nej, jag drar nu tyvärr. Nej, snälla, för då blir det liksom 4 min till. Då blir det 20 min ungefär. Ja, men du får ha det bra, Ulle. Vi hörs. Ja, du får säga, du får ge några sista ord. Lita inte på något Ulle säger. Han är mytoman till 1000. Så säger man inte. Jag skojar bara, det är han inte. Det är Max som säger. Säg att jag är king. Va? Säg att jag är king. Du är king ibland, Ulle. När du är snäll. Alltid. När du är snäll mot mig är du king. Tack. Varsågod, jag är king. Ja, då får vi avsluta detta. Jag är king som gör den här videon. Ja, tack. Då får vi avsluta det här. Jag tyckte det var väldigt roligt att ha samma med mig. Jo då. Att ha sin bror på. Vi får ha mer roligt någon annan gång. Ja, vi får göra fler videos tillsammans. Och ja, ni får det bra. Glöm inte på att prenumerera och gilla. Och säg hej då. Hej då. Klick, klick. Där lämnar han. Ja, ha det bra. Hej då.